starten. Men det har blivit mer och mer struktur, mer bollinnehav nu för Estland. Oh, han lägger en lång, lång boll som bara seglar in i mål bakom Adam Alcho. Visst är det så. Roman Pass med sitt andra mål. Och minsann på nästan ett identiskt sätt från lång distans gör han mål. Mycket, mycket vackert sådant. Men vad ska inte Alcho ta den? Ja, jag ser, det är lite trafik framför mål. Han lägger i, han liksom lobbar in den här bollen och jag vet inte riktigt faktiskt var Alcho gör i det här läget. Om man tycker att han ska på något sätt vara mer aktiv på den estniska spelaren som är framför målet. Men ja, det gör han också. Han är framme och knuffar där faktiskt. Han är framme och knuffar bort Kobi faktiskt. Det är det han gör va, i det här läget. Nej, det gör han inte. Såg ut för första vinkeln, men nej, han är skymd och ramlar ner på rumpan. Den ska naturligtvis ha fel. Det är helt... Ja, målvaktsmiss, även om det såg lite som att...